Här kommer han, Jesper Rönndahl. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Så här är det. Jag pratar egentligen bara om saker som händer i framtiden. Eller framtiden här för er. Vilket är där. Skitsamma. I alla fall framtiden. Och en sak som kommer att hända i framtiden, det är ju sport. Det händer nu också, jag vet detta. Det är inte så att jag inte hänger med i olika tidningar och sånt. Men sport, liksom, det kommer att hända i framtiden också. Men då måste vi, känner jag, utveckla det lite för att det överhuvudtaget ska få lov att finnas i framtiden. Har jag olika idéer, till exempel backhoppning. Gud. Vad tråkigt. Det är, vet ni, tricket i backhoppning, hur man vinner i backhoppning? Det är så. Den vinner som när backen tar slut blir minst förvånad. Det är hela tricket liksom. Man ska inte bara bli så här så, what the fuck, vad händer här nu? Utan man ska bli så, just det ja. När backen så försvinner, när det bara blir luft så ska man, just det här minns jag. Det är nu jag ska gå över med fötterna i så här Charlie Chaplin-mode. Så här. Och lägga händerna bakom ryggen. Som om jag väntar på någon som är ganska försenad. Så måste jag stå så här. Det är så här. Hur gör man backhoppning mer spännande? Jo, det finns ju många olika trick. Jag har ett av dem. Det är så här. Man har sin backhoppningsbacke. Kan få upp första bilden här. Då har vi den. Den är ganska så fin, tycker jag. Jag har inte ens använt linjal. Så att... skratt bäst. Så den är där. Men sen kommer twisten. Man tar en backhoppningsbacke till mitt emot. Börjar man fatta? Ja. Det här blir bra tv, Jeppe. Ja, det kommer det bli. Och det här kan man variera i det oändliga, vet ni. En variant är så här, att han där uppe, han har på sig en väldigt luddig overall. Väldigt så här, luddig overall, så här mysig. Så här. Och den här är klädd helt i cardboard. Ja. Så kul. Det är sant. Allt detta kommer att hända. Sen så åker de så här, klar, färdiga, kardbar. Okej. Får man dra isär dem så här. Riktigt så här, sitter ju hårt fast. Dels på grund av kardbaret såklart. Men också för att de har skidor genom magen. Så det kommer så här, nej, du sitter fast här. Har du inte vallat? Nej, men jag skulle åka så kort bit. Du... Men så jag vet vad ni sitter och tänker nu. Jag vet vad ni sitter och tänker. Åh, det är tråkigt för de bara så landar och sen så dör de eller vad det nu händer. Så jag har väl tänkt på det också. Jag är inte dum i huvudet. Då har man såklart en liten studsmatta. Titta. Så kommer de så här killarna Karlborg kommer så här. Woo! Bom! Studsar upp igen. Då har man tajmat. Så då är det två nya kardborrmänniskor. Då får man ju byta såklart. Så att kardborrkillen är där och luddkillen är där. Så att det blir varannan. Jag är inte dum i huvudet liksom. Utan då, och sen så bom! Bom! Och så byggs det på. Varje gång så bom! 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 Till slut blir det en bro. Så här, bom. Och då, förstår ni, då så kommer kronprinsessan och går över bron med Estelle. Så är sport i framtiden. Tack så mycket. Jesper Rönndahl, tack så mycket. Bra, här lite majonnäs till Jesper. Tack så mycket. Tryck i den här direkt. Ja.